Idag blir det frisyrklippning på pudel. Och i salongen har vi pudeln Pix. Pix! Så, då är Pix klar. Jag valde att inte filma under själva klippningen för att det är så mycket puts, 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 puts för att få till en snygg kropp. Så att ni får se då före och sen så nu efter hur resultatet blev. Och så här blev Pix. Hej, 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 såja.